Dubai. Det finns många fördomar om den här staden och jag ska erkänna att jag själv satt på en hel del av dem innan jag åkte dit. Mellanösterns svar på Las Vegas med plast och bling-bling plus allt det där inte särskilt genuina. Det var väl de mest gnagande känslorna. Ibland är det kul att få fördomarna krossade, för det var ungefär det som hände under den här weekend som jag var där. Även om det finns mycket överdådigt här så känns det ändå som att det är välordnat, rent, städat och modernt. Och så finns det något för alla. Oavsett om man är en värmetörstande soldyrkare, en barnfamilj eller om man är på parresa och vill hinna med så mycket som möjligt. Så här tänkte jag ge er lite tips på vad som kan göras om man har begränsat med tid i Dubai. I Dubai åker man taxi om man ska någonstans. Det är snabbt, enkelt och billigt plus att det finns taxibilar i det närmaste överallt. Om man skippar taxin så finns metron som löper längs med hela kustlinjen från stans södra del och upp till den norra och även ut till flygplatsen för enkel transport till och från. Även den här är prisvänlig och rekommenderas varmt. Burj Khalifa lyfter på egen hand Dubais skyline till nästa nivå, där huset med sin spetsiga form sträcker sig 830 meter rakt upp mot himlen. Självklart ska det upplevas från någon av utsiktsvåningarna, framförallt om man tycker om höga hus och vackra vyer. 3 alternativ finns det att välja på. Antingen åker man upp till restaurangen Atmosphere på våning 122 och äter, eller så tar man hissen till observationsdäcken på våningarna 124 och 125. Att sedan kliva ur hissen och se de andra skyskraporna ett par hundra meter ner är ganska häftigt. Det sista och kanske häftigaste alternativet är att åka hela vägen upp till Sky på våning 148. 555 meter upp. Sky har också världens högst belägna utomhusterrass och dit ska jag definitivt åka nästa gång jag åker till Dubai. Att åka upp i Burj Khalifa kostar från cirka 300 svenska kronor för våningarna 124 och 125. Det går att kombinera det med Sky och då kostar hela paketet ungefär 800 svenska kronor. Okej, ett fjärde alternativ finns också och det är nog så bra som de 300. Nämligen att stanna kvar på marken. Det ger också spektakulära vyer och kostar dessutom inte mer än slitaget på skosulorna. Dubai ligger väldigt bra till för ökenäventyr och är det något man ska ägna en halvdag eller mer åt så är det just att åka utanför stan. Vi valde en förmiddagstur och blev upphämtade på hotellet klockan 8 på morgonen. 6 mil senare stannade vi till på en parkering för att lätta på trycket. I däcken alltså. Och sedan bara ut på sanddynerna i den fyrhjulsdrivna bilen för att helt enkelt surfa. Det finns olika varianter på de här bilturerna, allt från enkla till extrema. Det här var en medelsvår och det kändes ändå gott i magen när vi åkte över dynorna. Tips är att hålla blicken på horisonten och att ha en spypåse redo. I de här turerna ingår det även andra saker att pröva på. Vi åkte exempelvis sandboard. Jag hade aldrig tidigare stått på en bräda förut eftersom jag föredrar slalomskidor om man ser vinterskidåkning. Och det kanske syns på min aningens udda teknik. Min crossfit-tränare hade dock varit stolt över det där knäböjet. Vår tur avslutades med en enklare måltid innan vi åkte tillbaka till Dubai. En av våra halvdagar valde vi att se stan den enkla vägen i en turistbuss. Ja, men faktiskt. Ibland vill man göra saker på egen hand, men det här var verkligen ett rimligt alternativ för att snabbt ta sig runt i stan och se de mest kända platserna. Om det är något ställe man fastnar för så är det ändå aldrig längre bort än en taxiresa. Vår tur inleddes med några minuter utanför Burj Al Arab, som är ett av världens lyxigaste hotell. Sedan åkte bussen vidare ut till den berömda palmen Jumeirah med hotellet Atlantis allra längst ut. Där fick vi en knapp timme och hann med akvariet The Lost Chambers. Sedan åkte vi monorailen, tåget ovanför mark, tillbaka mot fastlandet där bussen stod och väntade på oss. Och en ännu kortare bussresa senare så stannade vi till vid Dubai Marina. Här hann vi spana in Dubais svar på Turning Torso, som här heter Cayenne Tower, som givetvis är betydligt högre än Malmös motsvarighet med sina 300 meter. Och turen avslutades sen på Dubai Mall och Burj Khalifa, som jag redan har nämnt. En väsentlig del av Dubai är för många dess shopping och det finns fler butiker i alla köpcentran än vad man förmodligen kan räkna till. Dels finns Dubai Mall som ligger i downtown Dubai, precis vid Burj Khalifa.
Det här är världens största köpcentrum och hyser ungefär 1200 butiker. Här finns både skridskobana och ett inomhusvattenfall och ett oräkneligt antal restauranger. Vid Mall of Emirates, ett annat köpcentrum, finns förutom fler än 700 butiker den berömda skidanläggningen. Den huserar såklart inomhus, är komplett med liftar och rodelbana för barnen. För de som väljer att se det här spektaklet genom glasväggarna utifrån så är sikten tyvärr ganska begränsad. Men det finns komplett utrustning att hyra och det är klart, är man i Dubai så vill man ju åka skidor. Eller? Så, det här var några basic tips kring Dubai. Jag kom hem från resan med en helt annan syn på stan och kan utan problem tänka mig att åka tillbaka ganska snart igen. Det är ett säkert kort om man vill ha värme och sol med 10 regndagar per år och en perfekt avstickare under högsäsongen november till mars när vi i Sverige kanske inte har det allra roligaste av väder. Våra sommarmånader är lite sämre att åka på då temperaturen stiger upp mot 40, kanske 50 grader i området. Men under vår vinterperiod så ligger temperaturen runt behagliga 30-40 grader ungefär. Har jag missat något kring Dubai i den här filmen eller har du varit där och har andra tips så skriv gärna en kommentar. Och gillar du den här filmen så gör gärna en tumme upp. Och om du inte redan prenumererar på min kanal så gör det. Ha det gött och så syns vi snart igen från en annan del av världen.